Vad är det jag har gjort? Kunde det bli så här? Hat, bara hat. Hans liv eller mitt. En gång trodde vi att ingen av oss kunde göra den andra ont. Fredsdagen. Alla var som tokiga av glädje och lättnad. Hurrade, skrek, dansade. På kvällen tog Jack med mig ut på restaurang. Ska vi också sluta fred, Laura? Du menar inte att du tänker ge upp belägringen? Vi kan ju kalla det vapenstillestånd. Plötsligt stod Walter där. Han bara såg på mig. Och sen var allt förvandlat. Men titta, den förlorade sonen. Har du kommit tillbaka? Det ser så ut. Tjena Jack. Hej på dig. Min lillebror är ute och roar sig. Ja, var har du varit just den här tiden? Ja, vad än har varit så borde jag tydligen hellre vara här. Hur skulle det vara om du uppfyllde dina broderliga förpliktelser? Och, Ja, det här är min bror Walter. Och det här är Laura. Vi dansade tills gryningen trängde in genom fönsterna. Ensamma, bara vi två. Så dog pappa. Jag hade saknat honom så länge att hans död inte tycktes riktigt verklig för mig. Din far är borta, Laura. Han var en framstående och allmänt aktad man. Men allt sedan den dag din mor lämnade honom var han också en mycket ensam man, för vilken arbetet fick ersätta allt annat. Kanske ägnade han sig för mycket åt sin firma. Kanske kom han att försumma sitt enda barn en smula. Din kära moster Annie har varit till stor hjälp. Men, ja, det får Annie förlåta mig. Ingen kan ersätta en mor. Jag har fått förtroendet att i egenskap av din förmyndare förvalta det stora arv din far lämnat efter sig. Och för mig är det vet ni alla, en hederssak att aldrig det livsverk rivs ner som han byggt upp. När jag blev ensam senare på kvällen så tänkte jag bara på Walter och mig. Och på vår framtid. Får jag komma in? Kom Olle in. Ja visst, kom in du. Du är ensam, Laura. Så ensam är jag väl inte. Jag har moster Annie och farbror Fred och alla mina vänner. Och mig? Ja, så dig Olle. Kusin Olle. Ja, jag har alltid varit bra att ha till hands när du behövt någon hjälp, Laura. Och ändå hoppas jag att du aldrig blir så ensam som jag ofta har varit. Och att du aldrig glömmer att du har mig. När allt det här är över så har jag någonting att tala med dig om, Laura. Nej, jag kunde aldrig mer bli ensam. Jag hade ju Walter. Han gav mig en sån lust att leva. Han lärde mig att skratta. Han såg alltid så stolt ut när jag var glad. Jag kände mig så lätt och mjuk och lycklig i hans armar. Borta var all frusenhet och osäkerhet från förr. Så solsken, det vet varken du eller jag. I dimma tåg följer jag vägens led, mitt hjärtas väg, om bara du är med. Och låt mig få med dig tillsammans gå.
Sälj den här gamla likkistan och köp konjak istället. Det flyter man bättre på. Jag kunde ju inte gå fortare i dimman. Du får ju din hjärtevärmare snart. Ja, det kan sannoliken behövas. Skönt med folk som vet vad de vill här i livet. Titta, där sitter Walter med sin Cherry Brandy. Ja. Han sover visst i murmeljudet. Säg vem det är, älskling. Vi får gissa 3 gånger. Hallå? Är det du, Annie? Är du där? Ja, Laura ville att jag skulle ligga kvar här hos henne i natt. Ja, Laura är här, men hon har redan gått och lagt sig. Vill du henne något särskilt? Ja, jag måste få tala med henne. Det är något... Det är viktigt. Viktigt och viktigt. Säg till Laura att hon har telefonen, Vilma, snäll. Ja. Ja, men Jack, det har väl inte hänt någonting? Fru Wilding. Fru Wilding. Hon är inte hemma. Är hon inte? Walter är död. Död? Har han... Någon har skjutit honom. Ja, jag tar en bil ut med detsamma. Annie kommer hit. Får jag kriminal? Men var är Laura? Hon kanske är på bio. Ja, i så fall på 9-föreställningen. Jag tänkte ligga kvar hos henne i natt. Hon bad mig om det efter vad som hände igår kväll. Jag gick in till mig vid 7:30-tiden. Då tänkte hon själv gå och lägga sig. Hon gömmer sig. Det var Laura som sköt Walter. Du är tokig. Walter blev... Varför skulle hon göra det? Igår råkade jag höra att Laura sa till Walter att hon ville skiljas. Skiljas? Det visste jag väl. Men Walter ville inte släppa henne. Var kan hon vara någonstans då? Hon har nycklar till min våning. Hon kanske är där. Hallå? Ja, ett ögonblick kommer kommissarie Myrman. Myrman? Jaha. Något nytt ifrån Norr-Mälarstrand? Jag säger inte det. Norr-Mälarstrand, har ni... Vi har en radiobil där. Fru Wilding har inte synts till, men vi har hittat hennes bil. Den hade kört av vägen i en kurva vid Duvnäsviken. Det låg en pistol i handskfacket. Och Laura? Inga spår. Men hennes hatt låg i strandkanten.
jag betala? Det är 5,40 med cigaretterna. Ska inte damen ha kaffe? Jag är så trött. Snart orkar jag inte längre. Snart kommer polisen. Är ni fru Laura Wilding? En gång i tiden längtade jag efter att få heta det. Han är inte bråttom. Vi har hela natten på oss. Kom nu. I fröken Annis sovrum. Med kärringen. Hon ligger kvar för Wilding i natt. Du har inte något drickbart att bjuda på inte, va? Det är typiskt. Nyss var det så bråttom och nu är du törstig. Balkongdörren är öppen. Nej, ge fan i det. Kom nu. Den 6 maj 1946, ja. Jag vet inte om jag ska kalla det för en lyckodag eller olycksdag. Det har redan börjat komma telegram. Det här är från Rio. Där. Från Olle. Gamla präktiga Olle. Att inte brudbuketten kommer. Du är alldeles säker på att Walter kommer? Förresten, om jag känner honom rätt så kommer han nog. Det är någonting som jag är alldeles säker på, Sed, att han älskar mig. Och jag honom. Ja, det var inte det jag tänkte på. Men jag hoppas verkligen att det blir du som får rätt. Blommorna. Vi skulle hålla ihop till döden skilde oss åt. Så som jag älskade trodde jag att vi bara kunde lyckas. Trots att så många varnade mig. Fru Wilding ville alltså skiljas. Varför det? Min bror var inte särskilt lätt att vara gift med. Om hon ville skiljas hade hon ingen anledning att döda honom. Laura har inte dödat Walter. Varför håller hon sig undan? Var är hon? I Duvnäsvik. Du är ju full, Jimmy. Vi får se imorgon. Eller också är hon i Annis våning. Men har jag nycklarna till det. Var ligger våningen? Valhallavägen 82. Vad gör man inte för att hjälpa polisen? Ja, vad gör man inte för att hjälpa polisen? Kalla en radiobil till Valhallavägen 82. 82 Valhallavägen.
något testiga? Tyvärr inte. Vi börjar. Jag är bara utan jobb. Utan rum också. Har du ingen vidare, va? Vänta ett härifrån. Har du någon kosing? Ja. Då kan du få hyra in det hos mig. Jag har en säng ledig sen snutarna tog min kompis. Det ser inte ut som det skulle bli något jobb på en stund så vi kan gå dit först. Tack, men jag tror inte. För all del, för all del. Jag är inte den som tränger mig på. Kära någon, vad gör fröken här mitt i natten? Ni är väl inte sjuk? Det är inte lätt att bära sin börda jämt. Gå hem nu, fröken. Jag är ingen fröken. Förlåt mig. Jag menar bara väl. Gå hem till sin man nu. Inte kan man sitta här hela natten. Vad sös. Ni kanske har grälet. Grälet? Ja, sånt händer ju. Gå hem nu. Det bästa med ett gräl är försoningen. Titta, du igen. Går du brandvakt? Kom med mig du. Nu är det slut för Bojan för en natt. Och Bojan, det är jag det. Vad heter du själv förresten? Lissi. Okej. Kom med mig nu. Kom nu. Okej? Man får slita i det här jobbet. Ja, nu sover vi, va? Pratas vi imorgon bitti. Sommaren 1948. Det var då helvetet började. Walter hade mycket arbete i filmen och måste ofta stanna i stan till sent på kvällen. Han hade outhärdligt tråkigt utan honom. Solen hade ingen mening. Walter ringde strax innan jag gick ner. Han sa att han skulle ha en affärsvän med sig ut ikväll. Tänker han göra om den här villan till ett hotell? Du är alltid elak när det gäller Walter. Det kanske finns orsaker. Är Walter lojal mot dig? Om jag älskar honom så ska jag väl tro på honom. Och ändå vet du att jag har rätt. Ni har fel allihop. Du vet mycket väl hur det är, det är därför du blir arg. Det är mig du förolämpar, inte Walter. Gå inte nu om jag har gjort dig ledsen. Jag ska sitta modell för Jack, vet du väl? Societetsmålare har väl tid att vänta. I synnerhet han som har väntat så länge på dig.
Ja, det roar dig att vara elak. Fan, jag får inget grepp på det här. Nej, jag vet inte. Jag är bara en klåpare. Gå inte med hoven. Du vet att du kan om du vill. Det går i alla fall inte så länge du har den där sura minen på dig. Fan, skulle vi börja med det här porträttet för? Ja, det var inte jag som hittade på det. När Walter kom med förslaget så var det i alla fall du som drev igenom det. Måste vi tala om Walter? Nej, inte alls. Nej. Men det är alldeles naturligt att jag talar om min stora förebild. Jag tycker att ni är rätt olika. Vi är båda egocentriska, cyniska och elaka. Den enda skillnaden är väl den att jag är rätt kär i dig. Och han är bara kär i sig själv. Kom och sätt dig här. Börja inte med det där igen. Du vet att det inte lönar sig. Varför prata alls? Kom och sitt i lugn och ro. Ja, det är just så jag vill ha det. Lugnt och tryggt. Walter är så teatralisk. Du borde inte tro all smörja han pratar. Det gör jag inte heller. Värsta är att han bara kommer och går. Det är precis som jag var en fullständig främling för honom. Som de där giftkapslarna som han hade med sig från Tyskland. Och skrämmer mig. Och det är ändå ingen idé att fråga. Jag får i alla fall inget svar. Så frågar du mig istället. Glöm inte att jag älskar Walter. Skulle jag ta mig fan vilja glömma. Om jag kunde skulle jag vilja glömma att mitt charmerande kräk till bror någonsin fick tag i dig. Jack, du hatar bestämt Walter. Du är avundsjuk på honom och du skyller dina misslyckanden på honom. Och du vet ändå så lite om honom. Du vet inte hur öm han kan vara. Du vet inte... Ja, men Laura. Stå still så. Precis så. Om det kan intressera er så har Walter kommit nu. Jag tyckte Annie sa att du hade en affärsvän med dig. Det var som om de hånskrattade åt mig. Och så igår kväll. Tack för den här glada festen, Laura. Men ingen behöver hålla tal, för ingen är gäst. Du har ju din familjen, Olle. Gammal barndomsvän och allting. Intressant, Laura. En förlorad vän görs återbördad till fosterjorden. Det dricker vi på. Livet är härligt om man är tillsammans med goda vänner och sköna kvinnor. Cigarrer luktar faktiskt förbannat bra. Det luktar som... Karl. Är det någon som följer med ut på sjön imorgon? Jag tänkte faktiskt Sanna och titta på triangelkappseglingarna. Jag är väl hemma på kvällen vid 8-tiden någonting, va? Inte jag. Jag går inte frivilligt i den där båten du leker fartdåre med på sjön. Va, 28 knop, den bästa båt jag någonsin har haft. Lika lätt att sköta som en bil. Ska du säga, som har fått körkortet indraget. Ja, just därför. Ja, jag följer inte med. Hur har ni det nu med era favoritgifter? Jimmy, en hel butelj svart Renault. Jack, samma sort om det blir något över. Olle. Förlåt. Laura och Olle. Cointreau. Annie. 3 droppar slånbärslikör. Fred. Martell. Nej, tack inte för mig. Jag ska köra som du vet. Äsch, det är ju många timmar dit. Och jag själv. Arsenik. Det är tur för mig att ni inte tycker om Cherry Brandy. På det viset får jag behålla den för mig själv. Ni är förstås rädda för den, för den innehåller ju lite cyankalium. Skål! Äsch, folk smuttar på likörer, det är alldeles fel. Den här ska svepas. Hur går affärerna, Olle? Bra, så vitt jag vet. Har du någonting att anmärka? Ni ligger ute med rätt mycket pengar just nu. Det av Wildings lönekonto har kanske stigit. Måste vi tala om affärer? Huvudsaken är väl att det finns pengar så det räcker. Till pälsverk, nylonstrumpor och svart Renault. Ja, just det. Och till juveler. Din förra man har väl fått släppa till en hel del. Eller någon annans man. Är det ingen som vill ha kaffe? Eller nöjer sig herrskapet med bara spriten? Du borde smaka på den här likören, Laura. Du vet väl att den innehåller cyankalium? Walter, börja inte med det där igen. Varför slår du inte i lite åt henne, älskling?
Känner du dig lika vissen som jag skulle inte vilja byta med dig. Åh fy fan, har det varit ett mord igen. Direktör Walter Wilding skjuten i sin villa vid Solsidan. Fru Wilding försvunnen. Bilen påträffad i Duvnäsviken. Har fru Wilding begått självmord? Hon har nog fasen skjutit killen och gått i sjön. De har hittat hennes hatt i Duvnäsviken. Men de saknar handväskan. En brun väska med axelrem. Jag heter inte Lissi. Jag heter Laura. Laura Wilding, och det var du som sköt din man. Du är en mörd! Tänk inte tjalla. Så en sån som jag frivilligt går till snuten. Men du ska veta att jag förstår dig. Många gånger tror inte jag skulle vilja göra kål på den där jävla halliken som klårar så fort han kommer åt. Men jag har inte vågat. Ja, det är ett helvete må du tro. Men ditt är nog något alldeles extra nu. Det ska nog gå. Spricker alltid förr eller senare. Jag stick nu för helvete innan jag ångrar mig. Jag fick lite upplysningar nyss. En frälsningssoldat såg henne i natt på Vallalavägen. Hon satt på en bänk. Hon hade en ljus regnkappa. Den hade hon väl hittat någonstans. Har ni skickat ut signalementet? Alla tåg och båtar, flyg och bussar är under kontroll. Och radiobilen är på spaning här i stan. Och så allmänheten förstås. Vi tar henne snart. Tror du? Jag tror hon kommer själv. När hon har lugnat sig lite och rätt ut tankarna. Tror du en sån som hon tänker? Du har visst ingen vidare höga tankar om henne, du. Jo, för all del. Snygg, bortskämd. Verkar lite skrämd och hetsad kanske. Ja, skrämd är nog rätta ordet. Fast den verkliga brottslingen i den här historien kanske är den mördade själv. Wilding är död, eller hur? Den saken kan man inte bortresonera. Och flickans handlingssätt kan man väl heller inte bortförklara? Nej, visst. Visst. Vi måste få tag på henne. Sätt in mer folk. Hon åker nog snart fast. För de har ett bra signalement på henne. Grå promenaddräkt, ljusa strumpor, bruna skor med höga klackar. Vit blus, ljus regnkappa, brun axelremsväska och alliansring. Låter alltid som en bouppteckning tycker jag. Du, skaplig brud där. Inte så illa. Fan, det är hon! Vem då? Hon! Laura Wilding vet jag.
Polisen, kriminalen. Fru Wilding. Jag är kommissarie Myrman vid kriminalen. Jag utreder omständigheterna kring er mans död. Det var jag som sköt honom. Jag måste göra er ett par frågor, fru Wilding. Varför har ni hållit er undan? Er moster Annie låg över här igår natt. Hon trodde ni låg och sov. Om ni inte hade kört bilen av vägen hade ni haft ett alibi. Ingen kunde ju bevisa att ni hade varit ute i villan, inte sant? Trodde ni verkligen att ni skulle klara er ur det här? Ni måste ha insett att det inte skulle gå. Jag var desperat. Jag sköt honom. Vad väntar ni på? Varför anhåller ni mig inte? Det ligger inte så enkelt till som ni tror, fru Wilding. Era skott dödade inte er man. Menar ni att Walter lever? Nej, men han var redan död när ni sköt mot honom. Död av gift. Han hade fått i sig cyankalium. Det upptäcktes vid undersökningen på kvällen. Vi är helt tyst med det och därför stod det ingenting i tidningarna om det. Fru Wilding, ni har hållit er undan alldeles i onödan. Ni är fri. Men ni måste naturligtvis stå till vårt förfogande om och när vi så behöver. Ni är fri i lagens ögon. Juridiskt sett betyder skotten ingenting. Er man var redan död när ni sköt mot honom. Ni kan alltså inte ställas till ansvar för skotten. Jag är i alla fall skyldig. Det återstår en fråga. En avgörande fråga. Hur fick er man i sig giftet? Hur? Visste ni att han var död när ni sköt mot honom? Visste ni att han dött av gift? Älskade barn, vad är det som har hänt? Har svimmat? Ring efter en läkare. Ring efter doktor Nygren. Kära barn, vad jag har varit orolig för dig. Nu måste du i säng med detsamma. Doktorn kommer på momangen. Men se så gå nu. Han gör henne bara nervös. Hur länge stod ni bakom draperiet och lyssnade? Nu ska ni inte vara oförskämd. En dam lyssnar aldrig. Förresten var det bara en liten stund. Hur mycket hörde ni? Ingenting nytt. Jag visste att Loras skott inte dödade Walter. Jag råkade nämligen vara sjuksköterska i min ungdom. Och så fort jag fick se Walter förstod jag att han var förgiftad. Varför sa ni ingenting om det? Det är väl inte min sak. Vad betalar vi skatt för? För att hålla er med cigaretter. Jag tog mig nämligen friheten att lukta lite på Walters likörglas. Det luktade bittermandel. Cyankalium. Självmord, kommissarien. Jaså? Varifrån fick han i så fall giftet? Nej, vet ni, nu är ni verkligen för odräglig. Ni menar inte att ni har gått här och förhört oss allesammans ett helt dygn. Och ännu vet ni inte var giftet finns. Vad betalar vi skatt för? De inblandade vet inte att vi vet om att det är fråga om gift. Vi ansåg att det var bättre att hålla tyst på den punkten. Men ni, fröken Eriksson, tycks vara initierad när det gäller cyankalium. Asch, det visste vi väl alla. Walter hade 3 giftkapslar. Han gick omkring och visade dem, till och med skröt med dem. Varifrån fick han dem? Han hade skaffat kapslarna i Tyskland. Det var såna där som Himmler och Göring åt till frukost. Walter åt sina till middag. Varför varade han dem? Vi rotade igenom hela huset, vi hittade ingenting. Nej, det är väl inte så underligt. Han hade dem i en spegelkonsol i sovrummet. Ja, det visste vi ju allesammans i den närmare bekantskapskretsen. Och ingen kunde ge oss en upplysning. Vad betalar ni skatt för? Alltså kunde vem som helst ha tagit dem. Jag far ut till Solsidan nu med detsamma. Jaha, då åker vi väl då. Varsågod.
Åh, En är använd, det var väl det jag visste. ja tydligen. God afton, fru Hedström. Gud vad ni skrämde mig. Det var väl en överraskning att vi skulle träffas så här apropå. Vad gör ni här? Vad gör ni själv här? Svara på min fråga. Ta inte i så förbannad. Jag fick lust att åka hit ut. Vad är det för konstigt med det? Hur kommer det sig att du har nycklar hit? Jag fick dem av Walter förstås. Ut med språket nu. All right. Jag kom hit ut för att hämta en sak som tillhör mig. Vadå? Ett diamantarmband som jag fick av Walter i lördags. Varför tog ni inte med det in till stan om ni fick det redan i lördags? Han tog tillbaka det. Det skulle visst justeras. Ni fick det aldrig alltså? Jag fick det. Det vill säga jag skulle få det tillbaka senare. Hon ljuger. Laura tvingade Walter att ta tillbaka det. Det är du som ljuger. Jag vet nog att du hatar mig precis som du hatade Walter. Din gamla satkärring. Hon har kallat mig satkärring ända sedan den gången jag hindrade Walter från att ge henne en livränta. En livränta? Den där skökan... Vilka ord du kan, va? Försökte lura Walter att ge henne en livränta, men det satte jag stopp för. Jag är den enda här i huset som har försökt skydda och hjälpa Laura, förstår kommissarien. Ja, jag är gammaldags av mig. Håller på goda seder och gammaldags moral. Och jag var nog den enda som begrep vad som för sig gick här i huset. Nå, hur gick det med den där livräntan? Jag hade ett samtal med Walter som han nog inte glömde i brådrasket. Det finns metoder som inte ens en gång en sån som Walter kunde motstå. Vad var det för sorts metoder? Utpressning, kommissarien. Psykisk utpressning. Jag talade om för Walter att jag kände till hans skumma affärer i Tyskland och hotade att avslöja honom om han gav henne där en livränta. Vad hade han för sorts affärer i Tyskland? Asch, hur katten skulle jag kunna veta det? Det var bara bluff från min sida. Akta mattan. För att återgå till händelserna kvällen före dödsfallet så har jag fått reda på att fru Wilding bröt upp från festen tidigare än ni andra för att gå upp till sig. Hur kunde det komma sig? Hon blev förbannad på Walter. Det artade sig till ett riktigt praktgräl. Om Laura levde skulle hon kunna berätta om det. Men hon kan inte det nu. Hon lever. Lever Laura? Så utmärkt då. Laura lever för att ta sitt straff. Du är hysterisk, Jimmy. Jag tror att du kommer att kännas för Laura att sitta i fängelse, va? Hon kommer inte i fängelse. Fru Hedström, kände ni till att direktör Wilding hade ett par giftkapslar? Det visste alla. Han hade dem i... Vad är det frågan om det här egentligen? När fru Wilding sköt sin man var han redan död. Död av gift. Självmord. Tror du Walter skulle kunna begå självmord? Aldrig i livet. Han tyckte alldeles för mycket om att leva. Det måste väl jag veta. Giftet måste alltså ha lagts i flaskan antingen på natten eller tidigt på morgonen. Och man vågar nog anta att mördaren används av en av Walter Wildings omtalade kapslar. Ja, undrar det, ja. Det var som fan. Sockerpiller. Fullständigt ofarliga små karameller. Men den tredje kapseln, den som fattas, den kan ha varit äkta. Nej, vi får klämma dem lite till. Ta hit mostern, fröken Eriksson, nu på eftermiddagen. Jag sticker ut ett tag. Jag har ju nästan haft på känn att något skulle hända. Men jag har inte kunnat hindra det. Jag varnade Laura
Vi varnade henne faktiskt allesammans när hon gifte sig med Walter Wilding. Jag tror att hon bittert har ångrat sitt misstag. Som ni förstår har vi forskat en del i saken. Bland annat har vi konstaterat att ni under den sista tiden lyft ganska betydande belopp. Ganska betydande belopp. Det är ett milt uttryck. Det har gällt firmans bestånd. Vart tog pengarna vägen? I Walter Wildings ficka. Eller om ni så vill, hos fru Jimmy Hedström. Samma dag som jag fick bevis för mina misstankar var jag Laura kom upp på kontoret. Jag la korten på bordet och visade henne hur den Walter verkligen var. Men det hjälpte inte. Hon var fortfarande som besatt. Vägrade förstå, vägrade acceptera. Vidhöll att Walter skulle ha vad han sa sig behöva för sina affärer. Av lojalitet? Nej, det var nog mera fråga om stolthet. Hon ville inte erkänna sitt misstag. Hon ville till varje pris skydda sin ynkrygg till man. Ja, även till priset av sin fars livsverk. Jag talade också om för henne att jag kallat hem Olle Lindéus igen för att få ordning på affärerna. Det gav henne tydligen en tankeställare, men inte mer. Men så var det därför han kom hem? Vad hände när Lindéus kom tillbaka? Ja, det mötte naturligtvis motstånd från Walters sida. Men så plötsligt började han bjuda hem Olle. Det tycks på något sätt ha roat honom att se dem tillsammans igen. För han kände ju till att Olle en gång varit mycket fäst vid Laura. En form av sadism? Ja, kalla det vad ni vill. Det är inte lite kommissarien vill veta. Men ni kan tro mig när jag säger att Walter var ett kräk. Det är ett under att inte Laura kollapsade långt tidigare. Men om hon nu ville ha skilsmässa, varför får hon då ut och sköt sin man? Det var Laura som ville ha skilsmässa, inte Walter. Vad det där kapslarna beträffar så kunde ju vem som helst av er ha tagit en av dem. Till exempel natten före mordet, eller samma morgon. Eller varför inte ändå tidigare? Ni menar väl inte? Ja, jag ber om vänta. Kommissarien tror Ja, det var allt jag ville fråga om idag. Jo. Ja, kvällstidningarna är inte så nådiga precis. Dagarna går och ingenting blir gjort, säger de. De är förbannade för att fru Wilding fortfarande är oanträffbar. När kommer människan egentligen ut från det där vilohemmet? Idag, jag ska just gå dit. Jaha. Ja, jag antar att du vet vad som är att göra. Egentligen är det ju rätt smart att hon först förgiftat mannen och sen skjutit honom. Det blir ett slags alibi det också. Oh ja, vi vet inte. Varför står en bygning vid dörren och lägger vaktkonstapeln? Vi vill komma in och ta en plåt av det. Är fru Wilding arresterad? Det står en konstapel vid dörren för att visa att polisen gör något. Ja, men det måste vi väl ta en bild på, va? Allting lugnt? Ja. Men direktör Lundéus sitter inne. En lättnad att du har kommit hem igen. Jag har varit så olycklig för din skull. Vi ska inte tala mer om det. Laura, jag har någonting som jag vill säga dig. Jag vet inte om du minns det, men det var på kvällen efter din fars begravning. Vi talade då också om en annan gång. Men den kom inte. Kan vi inte fortsätta att bara vara vänner? Jag har alltid varit bara din vän. Jag behöver din hjälp, Olle. Det finns en del saker som vi borde reda ut. Jag tänker framförallt på kapslarna. Kapslarna? Vilka kapslar? Walters giftkapslar, vet du väl? Ja, jag har varit borta så länge. Han hade 3 giftkapslar inlåsta i sitt sovrum. Han sa alltid att han skulle använda dem om jag tog ut skilsmässa. Tänkte han begå självmord? Eller var det för att döda dig? Ja, det är så hyggligt alltsammans. Det är precis som en mardröm. Finns kapslarna kvar? Får man stiga på? Goddag, fru Wilding. Vad roligt att se er frisk igen. Känner herrarna varann? Ja, vi börjar bli gamla bekanta. Något nytt? Eftersom direktör Lindéus... Herr Lindéus räcker.
I realiteten är det ju ni och advokat Sjövall som sköter firman. Får jag fråga er om en sak? Delar ni advokatens oro för firmans bestånd? Det har varit en del åderlåtningar, men jag tror nog att vi ska ordna upp det. Jag måste ge mig väg till kontoret. Ni stannar väl kvar i stan? Jag har redan varit i Sydamerika. Vi ses, Laura. Adjö, kommissarien. Jag är rädd för att jag måste fråga er om ett par saker, fru Wilding. Det är ju rena rutinfrågor, men det verkar inte som ert äktenskap var särskilt lyckligt. Nej. Hade er man haft giftkapslarna länge? Ett par år, tror jag. Han tycks ha talat om dem då och då. Ja. Visste ni varför han hade dem? Nej, hur skulle jag kunna veta det? Talade han inte mer om dem? Jo. Ibland. Tror ni att er man begick självmord? Tror överhuvudtaget ingenting alls. Är inte herr Lindeus en gammal god vän till er? Jo, vi är kusiner. Hade er man någonting emot att han umgicks i familjen? Nej, varför skulle han ha det? Umgicks fru Hedström också i familjen? Ja. Är hon också gammal god vän till er? Vad säger ni om advokat Sjövalls oro för firman? Jag tror farbror Fred överdriver. Han är fanatisk när det gäller firman. Men rörde det sig inte om ganska betydande belopp som en man fick? Jo. Vart vill ni komma egentligen? Ett mordmotiv. Får jag hjälpa er? Tack. Jag ska se till att ni inte blir oroad mer idag. Det är allt jag kan göra för er just nu. Adjö, fru Wilding. Oj då, hela poliskåren här. Jag heter Jack Wilding, jag är straffad förut. Hej. Förlåt, jag såg dig inte. Välkommen hem, Laura. Tack ska du ha. Vad ville kommissarien förresten? Vad tror du? Ja, man kan aldrig veta. De kan vara så full i fan. Vill Vilma vara snäll och sätta dem här i vatten också? Poliser är inte dumma förresten. De tycks ha för sig att det måste vara någon i den inre kretsen som har förgiftat Walter. Kanske Vilma till och med. Motiv har vi ju alla förresten om vi tänker efter. Sluta tala om det, Jack. Vet du, den sista tiden har jag kommit på mig själv med att sakna Walter. Verkligen? Ja, du förstår, det är så tomt att vakna på morgnarna och inte längre ha någon att tycka riktigt jävligt illa om. Jack, du har inga känslor alls. Det är alldeles fel, Laura. Men det är tomt på morgnarna. Vi har fått en anonym anmälan från Solsidan. Det är någon i Wildings villa. Det verkar som om personen i fråga lyste med en ficklampa. Vem ringde? Vi vet inte vem det var. Kolla det. Tack. Det är något skumt ute i villan. Här har vi kanske vår chans. Ramla på nu.
Vad tusan gör Vilma här? Jag Jag kanske kan få en förklaring till det här. Ja, det är kanske bäst jag säger som det är då. Alla människor har sina fel. Kommissarien med. Och den andra kommissarien med. Och mitt är att jag smakar lite starkt ibland. Så. Ja, inte mycket. Men jag är liksom tokig i likör. Åh fan. Ja. Och när det var slut i flaskan i stan så får jag hit ut för att, ja. Det är väl inte Cherry Brandy Vilma dricker? Jo, just det, kommissarien, just det. Vilma tog väl händelsevis inte en skvätt ur Dr. Wildings flaska samma dag han dog? Jo, jag smakade verkligen ur den där likörflaskan lite grann. Det gjorde jag. Natten till söndagen. Men bara en liten droppe, bara så här lite. Och då fanns det då ingen gift i flaskan. Annars skötte väl inte jag här som en annan syndaskam. Varför har inte Vilma talat om det här förut? Förstår väl kommissarien att man inte ropar ut från hustaken att man dricker. Om det också bara är en liten droppe då och då. Jag håller Vilma tyst, ska jag hålla tyst också. Det var så sant. Vilma har väl sett och hört det mesta här i huset. Om man tror att jag är en sån som står och kikar i nyckelhål eller lyssnar vid dörrarna, då tar han fel. Förresten knarrade alldeles för mycket i golven för det. Ja, jag har förstås varit så länge här i huset så jag har rätt att ta mig en del friheter. Då kände väl Vilma till att Dr. Wilding hade 3 giftkapslar? Ja, Gud bevara mig, så rädd som jag var för dem där. Vilma var ju här natten innan han dog. Märkte ni något särskilt? Bara det gamla vanliga. Och vad var det gamla vanliga? Inte ett dugg. Vilma kan få följa med oss i bilen in till stan. Gud bevara mig för att åka polisbil. Jag är en hederlig människa. Nu har du stått och stampat på samma fläck i den här affären månad efter månad. Jag kan mycket väl förstå att man kan köra fast. Men nu undrar jag vad, eller kanske vi ska säga vem du har kört fast på. Hur är det egentligen? Du förstår, det är inte så förbannat roligt för mig. I den här tidningen heter det att jag är oduglig och i den där att jag är... Ja, det gör detsamma förresten. Men någon ledtråd måtte du väl i alla fall ha fått fram på hela den här tiden. Jag vet till och med vem som mördade Wilding. Jag har inte något fällande bevis. Ja, vem av dem är det? Hallå. Dråp vid Lindarängen. Ja, jag har ett ögonblick. Ja, jag kommer in till dig sen. Låt mig få detaljerna. Goddag, Vilma. Goddag. Söker han mig? Nej. Idag hade jag tänkt känna fru Wilding lite på pulsen. Han lovar väl att hålla tyst. Så snällt av er. Ja, jag tänkte att eftersom hösten har varit så mulen och tråkig och nu när solen kom så... Så kom ni med blommor. Ja, som en sorts skadestånd kanske. Eller en modern form av 3:e grad. Är ni alltid så här uppmärksam? Ja, det var en svår fråga. Vill ni ha någonting att dricka medan ni funderar på det? Nej tack, inte just nu. Ni är alltså här i tjänsten? Ja tyvärr. Men ni får mig så lätt att glömma det så kanske ett glas värmet. Hur vet ni att den står där? Jag kom underfund med det den kvällen jag väntade på att ni skulle komma hem. Ni kanske kom underfund med en hel del då? Ja. Det där porträttet till exempel. Det låter som ni tyckte det var förfärligt. Ja, det är det också. Det är inte likt er. Är jag förskönad? Nej, tvärtom. Tvärtom? Det är ett ytligt porträtt. Varför är det olikt om det är ytligt? Ni är inte sån. Ja, ni låter säker på er sak. Ja, jag är säker på min sak. Men ni känner mig ju inte. När lär man egentligen känna en människa? Första gången jag såg det där porträttet kände jag att det på något sätt var fel. Ja, liksom jag ibland kan känna att poesi i översättning på någon punkt inte stämmer med originalet. Jag tror att det som är äkta och rätt kan kännas liksom rakt igenom alla felen. Ni ska inte tro någonting om mig. Jag tror att ni är förvillade av pengar
olyckliga omständigheter och dåligt sällskap. Ni menar att jag är miljöskadad? Ja, man brukar ju säga så. Juridiskt är ju det en förmildrande omständighet för vad ni har gjort. Men för övrigt... Ja, jag förstår. Det man har gjort, det har man gjort och det ska man stå för. Och jag föt honom. Just det jag inte kan begripa. Varför gör man saker som man innerst inne inte vill? Jag ville det. Är ni säkra på det? Hur kommer man fram till ett sådant beslut? Jag såg en gång en film där detektiven var i ett svårt dilemma. Valet mellan pliktkänslan och... Ja, han blev så betagen i den kvinnan som var misstänkt för mord så han gjorde allt för att fria henne från misstanken. Hur kom ni att tänka på den filmen? Och det är mycket enkelt. Den hette också Laura. Spökar kommissarien. Vad ska man säga om mig själv då? Ja, jag har också ärende hit. Kan ni gissa vad? Är ni nyfiken? Jag trodde nyfikenheten var en yrkessjukdom. Men ni kanske inte är här och yrkesvägnar, va? Låt för all del inte fru Wilding vänta. Nej, det är rätt kommissarien. Man ska aldrig låta Laura vänta. Inte när man fyller 40 år på lördag. Och de bästa år man gav henne var de som Walter tog. Var det på det sättet ni höll av er bror? Ja, en som broderkärlek, kommissarien. Och för att riktigt glädja mig så har jag firat mina födelsedagar en grand famille på Solsidan. Men säg mig den glädje som varar beständigt. Och i år? Blir det norrman. En pilsner och dagens rätt. Kom in där, lilla kommissarien. Hallå, Rembrandt? Om ni stör, det är klart ni stör, det gör ni alltid. Varför ska ni frångå era ovanor? Är det någonting jag kan trassla till? Har jag uttryckt mig tydligt nog? Inte? Ja, hör på då. Ja? Ingenting förvånar mig, kommissarien. Men ni gör det ta med fan. Ja, tack. Vad sa han? Han sa att han tycker att livet börjar bli riktigt kul igen. Såna jäklar att köra. Kör inte så fort, det skumpar i groparna. Vad ska det här vara bra för? Det är inget fel på Westman. Jag menar middag. Det är oanständigt att släppa ut Laura och de andra så här. Vad är det för en idiot som har hittat på det? Det är väl aldrig den där trevliga kommissarien. Han är inte bjuden. Det är ju Jacks födelsedag. Jag tycker han för en gångs skull kunde ta hänsyn till andra. Mina vänner, som alla stora andar så börjar jag att citera en annan stor ande. Han som sa allt går igen. Alltså också födelsedag. Det är min särskild tillfredsställelse jag hälsar er välkomna ikväll. För jag gör det i den hemliga förvissningen att vi kommer att få en intressant och oförglömlig kväll tillsammans. Drink. Varför lurade du mig med på det här? Vilket jäkla vet. Storm ute, storm inne, storm i hjärta, storm i sinne. Har du något hjärta förresten? Du tycks i varje fall inte ha något. Ja, det vore så väl. Skål för den glada änkan.
Du är odräglig, Jack. Ursäkta, hur många blir det egentligen till middagen? Det skulle vara bra att få veta det. 7 personer. Du kokkonstens bistra musa. Jag frågade fru Wilding. Varför 7? Du och jag och Annie. Och Fred. Och Jimmy. Och Olle. Och så en till. Vem då? Det är min lilla hemlighet. Det är bäst att du får leka då 7 alltså. Nej, men vad alla människor verkar nervösa. Till och med den värdiga advokaten. Och den genompräktiga Olle. Nej, ryck upp er ungdomar. Skål. Middagen kan serveras. Nej, det var inte en minut för tidigt, Vilma lilla. Jaha, alla har kommit. Ska vi knalla in i gästabudsalen då, va? Men alla, du sa att vi skulle bli 7 till middagen, vi är bara 6. Ja, vi är bara 6. Men det kan väl vara 7 närvarande för det. Vad tusan menar ni med det? Walter och jag brukar alltid hålla ihop på födelsedagarna. Vi blir 7 med Walter. Och nu ska det bli gott att få bita i någonting. Hallå? Eftersom ingen av de närvarande tycks kunna komma över sin blyghet och skåla med födelsedagsbarnet, så får jag be min bror göra det. Skål på Walter! Du ser rädd ut, Jimmy. Rädd? Vad skulle jag vara rädd för? Vad ont du har förbrutit. Vad menar du med det? Ja, inte vill jag insinuera att det var lilla Jimmy som... Ja, jag dödade honom inte. Men jag bidrog kanske till att han blev dödad. Vad fan glor ni på? Vad ska det här betyda? Tänker du försöka skrämma oss? Jag firar min födelsedag. Smakar inte, Olle? Du är väl bortskämd med bättre frukter i Sydamerika, väl? Skål på det förresten. Lycka till i firman. Och med dina andra projekt. Får det vara lite mera frukt? Jag tackar å Walters vägnar för omtänksamhet. Ja, då blir det väl Olle som blir verkställande direktör då. Den saken är inte avgjord än. Kära Fred, har aldrig tänkt på vilka fina motiv Olle har. Att befria Laura från en tyrannisk man. Få flickan och halva kungariket på köpet. Det är inte småpotatis det. Sluta med dina dumheter. Ska det här tjäna till? Finns det inget kaffe i huset, Vilma? Känns det, Annie? Ryck upp dig. Walter hade en väldig respekt för dig. Du var faktiskt den enda han var rädd för här. Han sa att du var i stånd till lite av varje. Förresten, brukar du inte smyga omkring här i huset på nätterna? Till baren till exempel. Där Walters Cherry Brandy stod. Eftersom du tycks ha så höga tankar om mig så kanske du inte har någonting emot att jag frågar dig om en sak. Skjut. Var fanns du natten innan Walter dog? Du som älskade storebror så. Bom, Annie lilla. Jag satt i biblioteket och gjorde ingenting. För jag kunde inte sova. Plötsligt kommer det någon ner för trappan. Någon går ut i köket ett litet ögonblick. Kommer tillbaka och går in i vardagsrummet. Fram till baren. Och sysslade där en liten stund. Baren. Där Walters Cherry Brandy stod. Någon som sen försvann upp igen. Vet du vem denna någon var? Det var du. Laura. Ja, det var jag. Men jag hämtade bara en vichyvatten i köket och ett glas i baren. Jag rörde aldrig Walters flaska. Du bevisar ingenting med dina löjliga anklagelser, Jack. Ja, men du var ju själv med kvällen före Walters död. Och du kan väl inte ha glömt hur den slutade? Du bevisar ändå ingenting. Laura och Walter grälade. Jimmy hade försökt hetsa upp Walter. Och man måste ju säga att hon lyckades. När hon och Walter... Sluta! Jag kunde helt enkelt inte finna mig i det. När jag kom upp i övre hallen. Det är nog nu, Walter. Jimmy ska ut härifrån. Hör på den, va? Hon eller jag ska ut härifrån.
Du får välja, Walter. Ja, det är lugnt, Laura. Rör mig inte. Jag känner nog till dina knep. Ge mig armbandet. Ge mig armbandet. Gå ut till de andra. Jag vill vara ensam med Laura. Jag ska visa dig hur det går när man lägger sig i mina affärer. Dina kärleksaffärer menar du väl? Det är de enda affärer du har haft hela ditt liv. Håll käften! Men det är slut nu, Walter. På måndag lägger jag in om skilsmässa. Du pratar. Du är lite trött nu. Det har varit lite för ansträngande för dig sista tiden. Det har det varit alldeles för länge nu. Du vet mycket väl vad jag menar. Lika väl som jag vet hur det är mellan Jimmy och dig. Jag vet nog vad Jimmy lever på. Hon lever på din fars pengar, precis som du. Tror du att det är för att jag älskar dig som jag hållit dig om ryggen och hjälpt dig med pengarna? Nej, det beror på någonting helt annat. Någonting som du inte har. Stolthet. Skitsnack. De här sista åren så har du förmjukat mig så att jag inte längre har någon stolthet kvar. Och nu vill jag skiljas från dig. Jag släpper det aldrig. Jag släpper det aldrig. Inte så länge du lever. Jag ska ha skilsmässa. Jag tror det kan räcka nu. Välkommen, kommissarien. Får jag föreställa kvällens överraskning? Den 7:e gästen. Tack för en utmärkt föreställning. Har ni varit här hela tiden? Ja, hela tiden. Fru Wilding, ikväll har ni äntligen talat om varför ni mördade er man. Natten innan er man dog upptäckte ni att han inte var på sitt rum utan hos fru Hedström. Ni hämtade en giftkapsel på er mans rum, gick ner i köket, in i vardagsrummet, fram till baren. Där släppte ni ner giftkapseln i sherry brandyflaskan. Ni visste att er man inte skulle dricka ur den förrän efter middagen på söndagen. Sen gick ni upp på ert rum igen, dagen därpå får ni in till stan. Det var bara bluff när ni körde hit ut på kvällen och sköt på er döde man. Ni visste att han var död när ni sköt på honom. Sen höll ni er undan för att er historia skulle verka mera trovärdig. Fru Wilding, vi ska göra en liten biltur tillsammans. Till kriminalen. Men jag gjorde det inte. Jag begriper inte att det är fullkomligt löjligt. I egenskap av Lauras advokat ber jag att få protestera. Får jag hämta min kappa? Jag ska följa frun. Om det går för sig. Det går bra. Ta väl vara på henne. Ja, men begriper inte. Jag känner ingenting till att protestera. Men varför? Varför skulle Laura förgifta Walter? Hon ville ju skiljas från honom. Jag klarar mig själv nu, Vilma. Om jag slapp minnas det som hände den där morgonen innan. Det var så förvridet och omänskligt alltsammans. Det angår mig. Jag skulle gärna vilja ge frun ett litet råd i all välmening. Stå på sig, frun. Stå på sig. Det ska jag nog göra. Vad har de andra för sig? Herr Jack och herr Olla har gått ner och badat och fröken Annie ute i trädgården. Och Slampan hon sover vid ställ. Och Walter? Han är inne på sitt rum. Humöret är på nollpunkten. Stå på sig, frun. Stå på sig. Tänk på vad jag sagt, Walter. Du tror väl inte du skulle få något underhåll efter en skilsmässa?
God morgon. Har du fått foto? Och du själv? Inte än. Har du funderat över det vi talade om igår? 2 bitar som vanligt. Du har kanske ändrat dig. Grädde? Det vet du ju att jag aldrig använder. Vad fan tar du det till? Jag såg dig. Jag stod i badrummet. Du tänkte ta livet av mig. Du! Är det så här du vill ha det? Du ger mig ju inget val. Jag ska tala om för dig en sak. Jag har alltid avskytt dig. Jag avskydde dig och din förbannade efterhängsenhet. Trodde att jag hade kunnat härda ut med dig i 5 år om jag inte hade haft Jimmy. Om du inte vet redan kan jag tala om för dig att jag har haft Jimmy hela tiden. Hon var till och med i kyrkan när vi gifte oss. Men du ska inte tro att jag släpper dig. Vad fan skulle jag gå med på skilsmässa? Avstå från det enda som betyder någonting för mig. Pengarna menar du? Ja, just pengarna. Det misslyckades den här gången. Men om du inte slutar upp med att tjata om skilsmässa så ska jag nog se till att jag lyckas bättre en annan gång. Mm. Jag har inte gjort det. Men jag kan inte gå ner till de andra igen. Så, gå den här vägen genom köket. Lite frisk luft ska göra gott. Och hur kan ni bevisa att det var Laura som förgiftade Walter Wilding? Det kommer fram inför rätten. Ni gör er ju bara löjlig när ni försöker få oss att tro att Laura tog en av Walters giftkapslar och dödade honom. Har ni något annat förslag? Ja, det har jag. Jag tror nämligen på en högre rättvisa och att det var Walters egna synder som dödade honom. Här gick han omkring och skröt med sina giftkapslar. Men de sista 5 månaderna var det bara tomt hot. Jag bytte nämligen ut kapslarna mot 3 likadana som var ofarliga. Kände någon annan till att ni hade bytt ut dem? Tror ni att jag är född igår? Så länge Walter inte kände till det var ju Laura säker. Ingen kände till det. Inte ens ni. Jo, vi kände nog till det. Vi visste bara inte vem som hade gjort bytet eller hur det var med den 3:e kapseln. Men var finns de riktiga kapslarna? De är deponerade på ett apotek. De var deponerade på apoteket Hjorten. Men nu är de här. Därmed svängde hela historien. Och från det ögonblicket hade jag bevis för vad jag redan visste. Bara en av er kan ha begått mordet. Och vi vet vem det är. Sitt stilla! Laura. Stackars Laura. Alla dessa hemska år med Walter. Och nu, varför skulle du skjuta honom? Jag trodde att alla våra problem skulle lösas när jag gav honom gift. Alla dina problem, alla mina problem. Du skulle äntligen bli min. Jag försökte att få det se ut som självmord. Jag planerade redan i Rio när du skrev att ni skulle gifta er. Jag tog giftet med mig hem. Du skulle äntligen bli fri, Laura. Fri! Sitt stilla!
De kan inte få tag i oss. De har ingen båt. Vi ska vara långt ut mot havet. Långt bort. Laura, bara du och jag. Vi två. Sprang rätt på mig. Sen minns jag ingenting förrän jag vaknade i båt. Jag hade 2 man med mig ut. Den ene placerade jag vid garaget, den andra nere vid bryggan. Gossen vid bryggan kröp ner i ruffen för att få skydd mot regnet. Han aldrig ut när Lindeus kom. Han var tvungen att vänta sin chans. Ohyggligt. Ja, men det är ju över nu. Men hur kunde de veta att Olle var den skyldige? Eftersom Annie... Förlåt, fröken Eriksson menar jag. Säg Annie, ni som alla andra. Eftersom Annie hade bytt ut kapslarna var ju saken klar. Jag visste då att den skyldige måste vara någon som inte kände till kapslarna. Lindeus hade avslöjat sig på den punkten för fru Wilding. Han visste inte att jag hade lyssnat när han talade om att han inte kände till kapslarna. Ja, den omständigheten är givetvis rätt så suggestiv för den som har en smula fantasi. Men det är inget argument som står sig inför en domstol. Nej. Därför var jag tvungen att sätta igång den här ganska makabra föreställningen. Det gällde ju att pressa honom psykiskt så han gjorde något som avslöjade honom. Ni var tyvärr den som lämpade sig bäst för det syftet, fru Wilding. Förlåt att jag spelade privatdetektiv. Jag kände vid middagen hur alla hatade mig och trodde att jag var tokig. Ja, men det är du ju också. Förlåter ni mig om jag drar mig tillbaka? Jag har lagt ett par varma krus i säng. Och Vilma tar som vanligt väl vara på fru. Laura, fru Wilding. Det är någonting jag vill tala mer om. Inte nu. En annan gång. Ni förstår säkert att för mig har den här historien blivit... Ni får inte glömma att det var jag som sköt honom. Och det finns en sak i den här historien som inte ens ni känner till. Ni menar den 3:e kapseln. Den ofarliga, den som försvann. Det fanns ju 3 riktiga kapslar på apoteket men bara 2 i flaskan. Ja. Vart tog den vägen, den som försvann? Det talar jag inte om. En annan gång kanske. Lite längre fram.